Året är 1767. Från stranden ser stadens kvinnor och män när det ståtliga skeppet Jakobstads vapen tar form. Det lär vara Fredrik af Chapman som har ritat skeppet, och redarna som står bakom bygget är 3 av staden Jakobstads mäktigaste män: Johan Snäckendal, Olof Mellberg och Niklas Malm. Båtar och farkoster har byggts av människan i alla tider. Material och form har berott på vattendragen och vilka material man har haft tillgång till. I Österbottens kusttrakter har man traditionellt varit duktiga timmermän och skeppsbyggare. Under 1600- till 1800-talen byggdes stora mängder skepp och skutor i varierande storlek i de österbottniska städerna. Skeppen byggdes oftast av furu och ansågs ha tjänat sitt efter 10 års användning. Därför beställdes hela tiden nya fartyg. Ofta hände det sig också att en borgare sålde sitt nya skepp redan på första färden till Stockholm. Skeppet såldes sedan vanligen vidare, bland annat till England, där bristen på skeppsvirke var stor. De orter i svenska Österbotten där flest varv omnämns i skrift är Gamla Karleby, Jakobstad, Nykarleby, Vasa och Kristinestad. I mitten av 1700-talet, under en period på 36 år, byggdes fler än 430 fartyg på dessa orter. De flesta av männen som arbetade på varven var från Österbotten. På varvet i Kristinestad kunde till och med 9 fartyg byggas sida vid sida. Det här var när skeppsvarvet var som störst på 1850-talet. Då arbetade upp till 500 man på varvet. Kristinestads hela befolkning var vid samma tidpunkt drygt 2200 personer. Arbetskraften kom alltså inte enbart från Kristinestad utan också från den omgivande landsbygden. Jakobstads vapen är det första fartyg från Jakobstad som seglade utomlands efter att staden beviljats seglationsfrihet år 1765. Seglationsfriheten innebar att städerna kunde handla direkt med utlandet. Vi vet inte vad som hände med skeppet efter att hon lämnat svenska farvatten, men hon tros ha blivit såld i Amsterdam redan på sin första resa. Själva skeppsbyggandet kunde involvera flera hundra män, och då kom också arbetet i skogen till med fällning och transport av träd. Sågning av plankor, drevspinning, segelsömnad, blocktillverkning och mindre smidesarbeten utfördes lokalt. Man gjorde också stora beställningar hos de lokala järnbruken. Det krävdes många män och hästtransporter för att flytta allt material. Verksamheten sysselsatte också kringresande hantverkare. Skogen runt de orter där skepp tillverkades glesnade naturligtvis efter en tid, och det blev svårare och svårare att få tag på tillräckligt grova och raka stammar. Det här betydde att virket måste huggas och transporteras allt längre sträckor. Myndigheterna försökte reglera mängden virke som fick huggas och sågas på sågverken, men utan större framgång. De äldsta skeppsritningarna i Finland finns i Jakobstads museum och kan vara ritningarna som användes när Jakobstads vapen byggdes. På 1990-talet färdigställdes en kopia av Jakobstads vapen utifrån de här ritningarna. Det nya Jakobstads vapen har Gamla hamnen i Jakobstad som hemmahamn.